så ska vi gå in. Det här ska vi lägga på YouTube. Jag kanske gillar smör. Matilda. Vänta, jag såg. Vänta, kom mot mig. Det där kom då. Jävla fiskmås. Vad är det du har runt halsen? Ditt fisk. Pung. Usch, jag fick slem på mig. Jag har begravt en smör. Man kan inte visa mig smör i macka. Men mycket med lite smör. Ägg. Kan du smöra på lite på mat? Jag har redan tagit halva paketet. Ser inte det här gott? Kan du lyfta min arm? Kan du lyfta? Blöder jag? Nej. Nej, vad är du? Nej! Jag blöder. Hallå, vad ska den här skiten stå? Där på skåret. Där. Lisa, vad har du gjort? Vad har du gjort? Du bara blöd. Vad har du gjort? Vad har du gjort? Det här var du. Det var Lisa. Det var du som spydde på mig, din bebis. Ska vi byta blöja? Det här skåpet till för Amanda. Det gör det. Skåpet. Vilka fina färgglada grejer det finns. Jag vill inte dricka en skål. Man känner sig som en jävla arab då. Det är Soppa skål. De här är de enda rajta. De är enda rajta, ser du. Okej, jag ska dricka upp ett helt glas utan att svälja det. Okej. Nu är det 1, 2, 3. Nej, jag måste. Matilda, du kan inte blanda saft i mongo. Hon sätter dig svag, du sätter dig stark och jag gör så här. Fin bio. Kan inte jag om det där? Mm, lite ost. Jag slickar inte på osten, låt mig baka den. Ska jag ta mitt skär, vad tycker du? Kan du säga något till kameran? Nej, jag är en kapten! Mikael Svensson i Torslanda!